God morgon på er. Jag är så trött och mitt ansikte är så svullet för jag har nyss vaknat. Hallå på er. Kära någon. Gömmer mig. I'm a mess. Jag gillar att vlogga. Ni gillar mina vloggar. Därför vloggar jag. Vad är det här? Jag vet inte ens vad klockan är. Jag vaknade. Larmet gick 6:30. Ja, ni kanske undrar så här, Lisa, vad gör du vaken? Jag undrar detsamma. Nu måste jag hitta någonting att ha på mig. Inte larmade de väl huset nu, eller? Jo, jag tror det. Men jag är ju här inne. Ja. Fy, vad otäckt. Hade jag börjat röra mig nu, då hade det gått igång, det här larmet. Jag måste stå stilla tills det är av. Det här har aldrig hänt innan. Så. I'm safe. Det är bara jag hemma, jag förstår. Okej, jag ska ta en dusch. Alltså min högtalare, den har ju slut på batteri, så jag måste ju ladda den. Så jag kan inte använda den nu. Sorgligt. Jag är vaken tidigt för att jag... Alltså det hände lite komplikationer igår. Så jag måste lösa en video. Alltså måste jag få fram en video nu på förmiddagen. För att sen 11:30 så har jag min körlektion. Så jag måste liksom langa fram en video innan dess. Så ni kan ju tänka er den stressen jag har just nu. Därför tar jag energidryck. Jag dricker inte mycket energidryck, men nu, idag, då ska jag ha all energi jag kan få. Alltså det blev bara fett knas det här. Alltså jag kan inte gå in på det så himla mycket, men jag hade en video, men nu har jag inte en video. Så nu måste jag filma en video och det är bara, det är lite kaos. Så är det. Och jag måste lösa det här. Det som händer nu det är att min mamma är iväg. Både för att lämna Ida. För tåget och så. Men även för att åka till ICA. Och då ska hon köpa lite grejer till mig. För en video. Jag ska testa gravid cravings. Hur sjukt. Så det ska bli jättekul. Alltså jag har så här gått runt och haft den här idén i huvudet i typ flera veckor. Och nu ska jag göra det. Så det ska bli skitkul. Jag ska ta en dusch. Så oväntat. Inte alls. Alltså ni märker ju, jag lever för min dusch. Ja men fy vad glad jag blir. Ni fattar inte, för att jag har nämnt det i någon tidigare vlogg att jag hade så här fått, att jag breaked out, vad heter det? Att jag fick massa finnar. Och jag har haft problem med det i typ 2 veckor nu och det blev bara värre och sådär. Men nu, när jag vaknar, typ allt är borta. What? Alltså jag har en teori om att det varit någonting jag ätit. Ja, jag tror det. Ja, nej men ser man på. Nu... Vad var jag skulle göra? Jo, shampoo. Det är för tidigt för mig. Nu ska jag i alla fall följa med idag. På roligheter. Ni kommer få se en liten stressad Lisa nu på förmiddagen. Alltså jag måste ju ta dusch, eller jag måste... Jag måste sätta igång. Varför står jag här och tjötar? Jag måste duscha. Jag måste föna, eller fixa mitt hår. Jag måste sminka mig. Jag måste filma. Och sen ska jag iväg. Vad står jag här för? Alltså mitt hår typ såg ju bra ut. För att det var morgon. Men jag måste duscha ändå. Eller ska jag duscha håret? Det ser ju... Ser det inte bra ut eller? Nej. Det ser inte bra ut. Nej. Erase that. Klockan är nu 8:40 och jag måste fixa mig nu. Vänta, nu är det här med klockan igen. Vi avrundar. Den är 9:30, 10:30, 11:30. 2 timmar! Are you kidding me? Jag ska fixa mig, jag ska filma och jag ska ta mig till körskolan på 2 timmar. Det kommer inte gå! Nej, men något som är positivt det är att min hud börjar se så bra ut igen. Alltså tack! Jag tycker det är så jobbigt. Jag vet att många har problem med huden liksom. Så det är därför jag tar och pratar om det. Nu verkar jag ha löst det tror jag. Nu ska jag inte ta ut segern i förskott. Men jag tror att det är någonting jag har ätit. Så liksom igår så åt jag inte några konstigheter utan väldigt så här plain simple things liksom.
Och det verkar ha hjälpt väldigt bra. Så det är skönt. Jag har ju tidigare pratat om det här med insecurities och sådär. Det här har ju varit en insecurity jag har haft nu under de 3 veckorna som har gått. Det är liksom inte kul. Men jag har ändå liksom så här visat mig utan smink så. För att det är ju naturligt. Alltså kära någon. Liksom finnar kan ju alla få. Så att man ska ju inte skämmas. Men det blir ju verkligen lätt så. Jag tänker med allt det här på sociala medier. Att allting är, eller ser så himla perfekt ut på sociala medier. Jag tänker liksom det här med kroppar. Att det ska se ut på ett visst sätt. Huden och liksom, alltså ansiktet, att det ska vara så himla flawless. Inte en enda liksom, det ska liksom vara inga fel eller någonting. Det ska vara helt såhär cleant. Och det är ju inte naturligt. Och saken är att det är så mycket på sociala medier som är fake och så himla redigerat. Tro mig. Jag följer 1 eller 2 konton på Instagram som alltså visar på det här, hur mycket det egentligen redigeras och retuscheras på sociala medier. När man går in på dessa kändisars Instagram så tror man så här, wow, de ser ut så. Men det gör de ju inte. För det är så mycket redigering bakom det. Så jag rekommenderar er att gå in på de Instagram-sidorna. För att man får verkligen en helt annan bild av sociala medier och hur det egentligen ligger till. Jag vill verkligen ta upp det här för att jag är ju en av dem som har blivit extremt påverkad av sociala medier och dess bild av hur man ska se ut. I min bok, nu blir det lite reklam för den, så får man läsa om min kamp som jag har haft med mig själv och ätstörningen som jag fick när jag gick i 7:an. Och den har jag haft sedan jag gick i 7:an. Så det är ju 4, jag vet inte. Och alltså, saker i boken så läser man om att jag i nutid inte har den längre, att jag är fri från det. Och det trodde jag ju när jag skrev boken. Jag trodde jag var fri från den bara för att jag varit lugnt ett tag. Men nu efter att ha haft det här i flera år så vet jag ju att det kan vara lugnt ett tag. Men sen så blir jag triggad av någonting och sen så är det tillbaka på ruta 1 igen. Så liksom just när jag skrev boken så var det ju lugnt just då. Men sen liksom bara någon månad efter att manuset var klart till boken så föll jag tillbaka i ätstörningen igen. Och det är någonting som jag har hållit undan från er. Jag har inte nämnt det, att det inte har varit så lugnt trots allt. Så i boken så får man läsa om ätstörningen liksom 7:an, 8:an, 9:an. Men sen så sa jag liksom att nu är det över. Men det var inte över. Det har hållit på sen dess också. Jag vill bara säga det så att ni förstår liksom varför jag pratar om detta nu liksom också. Det är för att jag har varit med om det väldigt länge nu liksom. Och jag vet vad jag snackar om. Liksom hur man påverkas och triggas igång av. Det kan vara liksom det minsta lilla. Och så är det igång. Det är verkligen så. Det kan vara någonting som någon säger. Något man ser. Det kan vara sociala medier. En bild som man tror är äkta. Att de verkligen ser ut så. Jag vill inte gå in så mycket mer på det just nu. För att jag känner inte mig bekväm med det. Men jag vill ändå så här ta upp det här med liksom hur skevt det egentligen är med sociala medier. Och att det är inte som det ser ut. Och då liksom gillar jag liksom det här konceptet med mina vloggar. Just för att det blir så mer äkta och mer in på mig. Liksom det är inte bara det här sminkade och perfekta videoklipp. Och liksom att man får se mig sminkad, osminkad. Så att det inte är några konstigheter. Att man inte tror så här, men hon ser ut så hela tiden. Nej, liksom jag har finnar. And that's fine. Och ni får se det liksom. Jag är verkligen trött på det här med att det ska vara så himla perfekt hela tiden. För det påverkar ju en. Och det vet ju jag från egna erfarenheter. Av att kolla på andra. Och det är så himla perfekt då. Alltså man tror ju att okej, de ser ut så. Och det ser ut så. Livet de lever ser ut så. Nej, det gör det inte. Jag kommer få jättemycket frågor nu om att jag ska prata mer om ätstörningar. Just för att jag nu berättat att det inte har varit lugnt. Utan det har ju pågått efter jag slutade skolan också. Alltså jag har inte pratat om detta typ alls. Men jag känner att jag ville få in det här. För att ni ska liksom förstå lite varför jag tar upp detta. För att det har påverkat mig under många år. Så det var därför liksom jag tog upp det nu. Och nu kan det vara så att folk börjar oroa sig ifall det är någonting som pågår just nu. Och just nu har det varit lugnt. Så kan jag säga.
Så ni behöver inte oroa er för mig. Men jag har märkt att det är lite så med allt, att det tar tid med så mycket grejer. Ja men det här med mobbningen, det tog ju 2 år för mig, eller minst 1,5 år för mig, att verkligen känna att nu har jag kunnat ventilera med boken och allt det här, och att nu påverkar inte det mig på samma sätt längre. Jag har det med mig i bagaget, men jag är inte påverkad och deprimerad över det varje dag liksom så. Och det är lite samma med det här. Man tror liksom att men, det är skolan som var problemet, vilket var en del av problemet. Men bara för att jag slutade skolan så tog det inte slut ändå, utan det tar tid. Jag trappade ju ner på mitt smink för några månader sedan. Men nu under de senaste veckorna så har jag använt typ såhär CC-cream och så, för att jag har inte känt mig jättebekväm med finnarna och så. Och det är ju helt okej att känna så. Men det ska inte påverka en för mycket, ni vet. Jag visar mig fortfarande osminkad, det är liksom inte det. Men ändå såhär, jag känner mig lite fräsch så typ, ni förstår. Nu kändes det typ som att det lättade lite för mig. För att jag har velat liksom ta upp det här lite med, alltså, sociala medier och hur bilden av folk är där. Jag har inte liksom vetat hur jag ska ta upp det, för det måste ju komma naturligt. Och nu gjorde det det, så det var ju skönt att jag har fått ventilera lite kring det. Alltså jag är den som inte är blessed med en läppfärg. Alltså det är non-existing. Och nu syns mina läppar ännu mindre för att det är liksom concealer på dem. Men alltså jag har ju ingen läppfärg. Och det är på tal om liksom det här med insecurities. Det är någonting också som jag har haft insecurity över. Liksom när jag skapades glömdes det typ bort att lägga till läppfärg på mig. Så här, jag fick läppar men inte en läppfärg. Alltså det är så weird. Så jag får helt enkelt ta itu med det på egen hand. Alltså fattar ni hur nervös jag är över körlektionen eller? Jag alltså har ju ångest och social fobi. Och nu ska jag liksom överleva själv. Jag ska, alltså, en körlektion. Alltså det kommer ju gå bra, det vet jag ju. Eller ja, jag hoppas det. Se om jag tar mig därifrån vid liv. Men det är det sociala som jag är rädd för. Bara det att jag ska gå in till körskolan, till den som sitter där, och säga att jag har en körlektion, det är en stor grej. Jag tycker det är väldigt bra av mig att jag har börjat utsätta mig för såna här grejer mer nu för tiden. Fy vad rolig jag är, ha samma kläder. Jag måste byta sen, men det här behöver jag för videon. Nu hoppas jag verkligen att det är batteri i den här micken tillräckligt. Annars kommer jag bli tokig. Hur tänker jag när jag ska utsätta mig för det här innan jag ska på min körlektion? Alltså jag kommer må så illa. Alltså på riktigt alltså. Bearnaisesås. Har jag någonsin ätit det? Nej. Och de här kombinationerna jag ska göra, jag kommer alltså smälla av. Jag undrar om du ska filma det efteråt. Men det blir sent då. Ja, jag vet inte hur det här ska gå till. Tänk om jag typ spyr i bilen. Ja, det är ju löjligt. För alltså, det kommer inte vara gott där. It's meant to fail. Hur ska vi göra? Jag vet inte. Krismöte! Vi är hemma 1:15. Jag måste få i mig någonting för att vi ska åka om ett tag. Jag får väldigt mycket frågor om så här, varför jag inte visar i vloggar typ när jag äter och sånt. Men det är just av den anledningen som jag pratade om förut. Så det är liksom ingenting jag känner mig bekväm med just nu. Det är lite en annan grej typ när jag gör en mukbang för en video liksom så. Än typ liksom i min vardag när jag liksom ska äta, då vill jag gärna, ja, gör det. Själv. Gör det liksom i lugn och ro. Nu är det dags att åka. Det ska bli intressant det här. I'm a bit nervous to be honest. Här är det jag på mig. För er som undrar. Här är min härliga bil. Som jag inte får köra. Än. Nästa vecka. Då du. Nästa vecka ska jag på den där handledarkursen. Och till er som inte vet vad det är, det är att jag och mina föräldrar ska gå på den, så att jag ska kunna få övningsköra med dem. För att man måste ha ett tillstånd för det typ. Så vi ska gå på den kursen, och sen efter det kommer jag få köra pärlorna bak. Jag kommer inte filma någonting under mina körlektioner. Jag vet att andra YouTubers har gjort det, men det är ingenting jag kommer göra. Jag är där för att lära mig att köra bil, inte för att filma YouTube-videos. Vissa kanske kan kombinera det, men det är ingenting jag kan göra. Jag vill fokusera på en sak och en sak endast. Så. I'm nervous. Sådär, jag överlevde. Jag är så trött i huvudet nu.
det är så mycket att tänka på. Man måste ju lära sig hur bilen funkar. Att man håller ett jämnt tempo liksom, att det inte blir hackigt. Och sen så ska man ju tänka på allt annat. Och man måste ju liksom, alltså för att jag är ju inte van. Och då är det liksom så här, man vet inte om man kör för långt ut i kanten eller liksom så här. Måste man hålla koll på det och sen samtidigt hålla koll på trafiken. Åh, mitt huvud. Men det gick bra. Gjorde du det? Ja, ja, ja. Vi åkte till och med runt här i samhället. Okej. Ja, jag överlevde. Ursäkt. Ja. Jag har en till dubbellektion imorgon. Och sen så bokade vi någonting. Jag vet inte, det var jätterörigt i alla fall. Jag vet det inte. Det var inte alls rörigt. Jo, men jag fattar inte. Men har jag bokat en för nästa vecka och sen för nästa vecka igen? En lektion nästa vecka, ja. Och en efter det? Nej, det var dubbellektion veckan därpå. Jag fattar inte. Och nästa vecka ska vi gå den där handlingen. Ja, och det är på tisdag. Och jag kom hem måndag, jag ska iväg helgen. Så jag kom hem måndag och sen på tisdag så kursen och sen kan jag köra min bil. Det har varit Scandi då. Heter det så? Men du ska inte avslöja. Snacka om att jag blipar där. Jag trodde alltså att du redan hade sagt det. Nej. Nu ska vi se här. Jag har ju beställt mössor. Jag beställde en beige, en svart och en grå. Den gråa var slut i lager just nu. Så de ska skicka den när den har kommit in igen. Så de andra två har kommit. Alltså jag är ju ful i mössa, så det spelar ingen roll hur det här ser ut. Det blir fult vilket som, tänkte jag säga. Men hallå! De här är ju helt olika. Det är ju samma märke men de är ju helt olika. Den här är mycket längre. Se, det är så här det ska vara. Varför kunde inte den här åstadkomma det då? Nej, men den är dubbelvikt. Nu har vi det. Toppen. Toppen, toppen. Nu var ju det här också. Chelsea. Vad gulligt. Det här har inte jag beställt. Utan det är de som skickar. Luvan bra. Den var godkänd. Kolla vad fin. En kjol. Nice. Okej. Okay. Ja. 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 Hur nice var inte det här? Den gillar jag. Till den här mössan. Hur nice. Tusen tack. Gulliga ni är. Nu har jag tagit fram här. Vi har kameran. Jag ska ställa upp lamporna och sådär. Och sen så har vi då allt det här. Alltså vad har jag gett mig in på? Jag ska filma nu. Jag är extremt stressad. Klockan är 14:15. Men det här ska vi nog lösa. Hoppas jag. Jag kommer bli tokig om den här micken strular, för den gör det ibland. Då kommer jag börja grina. En så här fun fact om mig. Jag brukar inte bli arg såhär, ofta. Men när jag blir arg, det är inte så att jag håller på och skriker. Utan jag börjar gråta. Så exempelvis igår, då var jag jättefrustrerad. Så jag började gråta. Ja, just det, ja just det. Och liksom när jag börjar gråta, då av någon anledning så förvarnar jag alltid. Och då säger jag alltid, ja nu börjar jag gråta. Jag vet inte varför, men det är väl bra att veta. Då vet man vad man har att vänta sig. Klockan är nu 17:45 och jag är klar med det jag behövde göra med den där videon. Så det känns skönt. Dock så är jag helt slut nu för att jag har hållit på med det så himla länge. Nu, välförtjänt. Jag har skalat morötter. Och jag har gjort dipp. Jag är så taggad, det är vitlöksdipp såklart. Jag blir triggad. Alltså så gott. Nu ska jag och Ida kolla på The Rain. Den serien är så fruktansvärt bra och jag är helt besatt. Alltså utan att överdriva. Visst älskar vi The Rain. Så himla bra. Jag satt där och funderade så här. Hur ska jag kunna filma det utan att min bh syns? Standard. Alltså såhär när man kollar på Skam, då såhär wow, norska. Och nu såhär när man kollar på något som är danskt, man bara wow, danska. Visst är det härligt? Klockan 9:30, by the way. Och nu börjar det. Känner du hur episkt det är? Oh, det är så episkt. Nu är klockan närmare 11:30 och jag ska gå och lägga mig. Och vi såg klart på det som finns på Netflix av The Rain. Och alltså det där slutet, det var hemskt. Oh, jag orkar inte. Det är så irriterande när man kollar på någonting
Och så har man sett klart det. Och så finns det inget mer att se. Och så måste man vänta på nytt. Därför gillar jag att börja på serier som redan har funnits i flera år. För då har man massa att kolla på. Jag hoppas att ni har tyckt det varit kul att hänga med idag. Ta i så fall och tryck tummen upp. Glöm inte att prenumerera. Klicka i ringklockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Ja, ni får helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!